Kalle! Ja. Kalle! Ta upp tvätten, Kalle! Ja. Aj. Upp med tvätten, sa jag! To sleep all day and party all night. This is how we like to live our life. Hands up! Åh, är det min lilla skitling? Här kom jag med lite te. Tack mamma. Har du tagit tempen? Ja, det är viktigt. Ska du ha en Ipren också? Ja, har du det? Varsågod. Hej då Carl-Johan! Nu går jag till jobbet! Farväl min kära! Puss puss älskling! Mammas lilla älskling, åh. Är du mammas flicka? Ja, det är du. Kom här, Ida och Viktor, så ska jag berätta hur det var på min tid. Du vet, då var det inte de där jävla svävande bilarna eller den där jävla nazismen. Då var det jävla demokrati! Jag tar dig, Carl-Johan Mattsson, till min äkta make och lovar att älska dig i nöd och lust. Ja! Vilket jävla stopp du är. Fan! Du skruvar här någonstans, helvete! Helvete! Det går inte!
Du älskling, kan vi inte äta något finare idag till middag än de där klibbiga, äckliga nudlarna? Ja, jag vet inte. Det är lite knapet denna morgonen. Men om du vill så kan vi ju ta sånt där sms-lån igen. Om du är sugen.